vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Klart. Ett. Utifrån 6 starkotter, 7 stuve Luna. Med där på innerspår, 1 Terror Traxas. In mot svängen, 7 Stuve Luna. Finns där i andra spår, där på innerspår, 6 Starkotter. Med i ledaryggen, 1 Terror Traxas. Vi har där i tredje, 13 Sjöli Kivicki. 10 Myrsjörs favorit utvändigt som tvåan, tredje ytter för 8 Måler Titus. Bit ner i tredje även 12 gången ur svängen. 7 Stuve Luna på väg emot ledningen. Tar över befälet upp till de första 5500 avverkade kilometertiden 39,0. Längre ner så har det blivit tredje ytter för 12 gången. Tredje inne nu för 1 Terror Traxas längre ner på innerspår. 5 JS Tekla Maräng. I andra spår 4 Svea Nanook, 11 Gyllbalder. Vi har haft markförlust för Majos Meraxes, även för 14 Kung MP. Med i klungan den avslutande 15 Myllkär Kristina. Där framme så drar 7 Stuve Luna undan i ledningen. Med en bra bit ner till de övriga där 6 Starkotter finns på innen. 10 Myrsjös favorit är i andra spår. Kilometer tiden 34,5. 7 Stuve Luna. Strax in i svängen. Där som andra 6 Starkotter. Tredje 10 Myrsjös. Diskvalificerad nummer 3 Majos Meraxes. Konubidux Mitsuki. Myrsjös favorit i andra 8 Våler Titus försöker där i tredje. De har dock en bra bit fram till ledande 7 Stuve Luna. 6 Starkotter närmar sig aningen här i utgången av svängen. Vid upploppets början är hon 7 Stuve Luna. 7 Stuve Luna. 6 Starkotter utvändigt. 7 Stuve Luna. 6 Starkotter. Här kommer även 1 Terror Traxas en bit ut i banan. 6 Starkotter. 1 Terror Traxas utvändigt. Där 6 Starkotter. Sex Starkotter och Kajsa Frick, 2 nummer 1 Terror Traxas och 3 nummer 7 Stuve Luna. Ordningsföljden 6, 1 och 7.
Starkotter är uppför av Barbro Nilsson och Håkan Hofling, ägs av Team Kullorna i SI. Kajsa Frick tränar och körde till segern. Segertiden 33:08. Hederspris till segrande hästs ägare. Stall eller team Kullorna på plats, tjejhästen Starkotter som redan i sin första start får en seger tillsammans med tränare och körsven Kajsa Frick. Team Kullorna i alla fall är drygt 50% på plats här nere vid vinnartribunen och en mycket mycket glad Kajsa Frick förstås på väg in. Grattis Kajsa! Grattis! Tack så jättemycket! Dalkararna gör sig inte gällande här du? Nej, det är bara Kullor som äger den här hästen och det är många som är första gångens hästägare, så det är ju fantastiskt roligt att det gick så här bra första starten. Och du har kört in honom också? Ja, det har jag. Jag hade även mamman och hon var liten men en jäkla fin travare, så att när uppförarna ringde och frågade om vi ville köpa avkomman så slog vi slag i saken. Hur har vägen hit till vinnarcirkeln varit? Nej, det har varit, han har gjort allting rätt. Däremot är han ju lite liten då, men han verkar ha besitta en otroligt fin skalle, så att det kommer man långt på. Växer fortfarande? Ja, hoppas det. Om dagens lopp då? Nej, men det, jag tänkte jag skulle köra i ledning, men han kunde inte riktigt svara Jormas där, så det blev ju bra hela loppet så att säga. Och jag tyckte han kände stark hela vägen. Däremot så fuskade han lite i sista sväng med travet, men det redde han ju ut själv, så att han ville vara först. Då när du inte så att säga kunde svara ledningen, känner du då att nu gör vi vårt eget lopp så får det bli vad det blir? Ja, nej, men precis. Och jag tänkte så, det är inte där pengarna utdelas, utan det är väl att försöka köra felfritt och ta dem till slut, och det gjorde han. Och när du nu står här med hederspriserna, tänk inte sig. Nej, men vi vet ju att det är ju en fin häst och hoppas han får vara frisk och fräsch, för det hade väl varit roligt att vara med i lite större sammanhang med. Har du sådana planer alltså? Ja, men det har jag. Jag tycker det verkar vara som bra häst. Sen ska han ju mogna på ett bra sätt också då, så att inte han blir för hingst. Och det är mycket som spelar roll här i vår. Så att, vi får ta den här segern och glädjas med den först. Stort grattis! Tack så mycket! Applåder.